Pulsen 180 direkt. Ja, Jörgen. Så ska det se ut. Så ska det se ut. Det här är mycket bättre än vi brukar köra. Ja, det är absolut. Här får man upp pulsen. Jävlar, ja. Kom igen nu! Nu måste de sitta. Ja, absolut. Kom igen nu. Va? Han sa åt mig att sticka, jag vet inte varför. Det ser ut, Wikström. Yeah. Oj, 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 oj. Rätt upp i taket. Mycket bra.
Två backar. Oj, oj, oj. Blir det långa biten idag? Jag väntar på 50 kvar. Nu kör vi! Johan. Bra kämpat, grabbar.
Ja, Gula. Ja, än så länge. Jag tar sin Gula, vet ni. Precis. Kanske sånt igen. Ja. Det är lite bit. Det är ingen bra gubbar. Nej. Fan vad dåligt. Skilt lite. Oj.
Ja, nu ska vi komma igång. Ja, vi fortsätter på med knä. Va? Vi fortsätter på ordentligt med knä. Ja. Ska det här nu. Tack. Bra grabbar! Vilket ös! Så jävla rättvist! Vi ska byta för länge sen! Bra kämpat! Bra skott Johan! Mycket bra. Fan vad snabb du är.
Oh. Snyggt. Andra sidan. Bra Jörgen. Han är inne. Han var inne. Han var inne. Tja, Tim. Har du mål? Ja. Jaha. Jag kör lite så jag fattar. Tänk att det är frugan som är lugnt fint här uppe. Hårt som fan! Nej, synd. Kämpa Tove. Vad är Fridrik någonstans? När man behöver den. Eller?
Fan, mitt tandskydd är borta. Jag har tappat det någonstans. Mitt tandskydd är borta. Jag hade det här och sen tappade jag det. Går inte hitta här. Ja, det är vitt. Går inte hitta. Jag märkte någon snubbla. Ja, precis. Hoppas det ligger någonstans. Ja, där de ska snubbla om blåa. Ja. Bra gula! Ja, så pigg ut Anders. Upp! Åh, oh, herregud, vad spänstig jag är. Det är bra att spela. Det där är jag. Hela vägen, Jörgen! Bra jobbat! Ja, men det är bra. Fan, det är inte bra. Bra! Det är linjen. Bra kämpat, gubbar. Hur mycket skridskor gör? Rossa puckar. Alla kan inte åka färdig. Jag måste få fel som börjar Thank you.
Bra! Anders, byte! Eller har du precis bytt in, eller? Ja, skärpa mig. Ja, så här, alltså. Exakt så. Ja, men jag kan lira mina puckar så här ut så de studsar in här någonstans i mitten. Pelle står ofta där och jag står här. Så ja. Kommer centern, mitten, ja, vi fastnar ju alltid här vid blå. Jag tänkte om vi får lite fart över. Ja, så får man mitt på centern så då lägger de mig mitt så kommer man i fart. Ja. Oj, nya klubban, assist och sen mål. Oj, oj. Johan, blir inte så jävla uppkäftig nu. Jag har det gamla. Ja, ja. Har det varit ännu coolare. Så var det nu. På valj. Ja. Vi måste börja spela upp. Igen. Det är den här med egen syn. Ropa på varann nu så vi hör var vi är någonstans. Forsen ska ner och hämta. Och sen backar och håller in. Bra det! Bra Jocke! Bra krigen. Bra krigat gubbar, bra kämpat Jocke. Bra Jörgen! Passa nu! Forward måste röra på sig. Nu kommer Jörgen. Bra Jörgen. Upp och upp, upp, upp.
jävla. Det är bra? Ja. Och klubban höll, helt otroligt. Det var mest där jag var rädd nu. Jörgen, är du med? Bra! Höger back! Är det det jag byter med nu? Snygg pass mellan benen där. De har en osäker back där borta, Jörgen. Så checkar upp. De har en osäker back där borta. Vi går och checkar på. Nu kommer vi här. Gå nu! Gå nu! Emot det!
på morgonen. Jag skulle haft den där. I see. Bra skott. Bra skott, Anders. Mycket bra. Ja, det är bra. Ding dong. Bra kämpat, grabbar. Bra, Micke!
stannar den. Oj! Oj! Oh. Upp, upp, upp! Ah, fan! Ja, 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 det gjorde han ju. Jag hetsar tillbaka till nästa bil. Ja, ja, ja. Klart, klart. Bra kämpat, Jürgen! Snygg balja! Ja, den är med! Riktigt vast faktiskt. Oj, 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 den fick jag också med på film. Nu kör vi, grabbar. Vad fan? Ils inte, det var inte sista målet än. Ja, det var inte sista målet än, det är några minuter kvar. Jag har serverat. Det är bara att dricka, grabbar. Oj.
måste komma snabbare. Yes. Nu kör vi! Ah, scheisse. Måste snita lite. Nu då? In med direkt av nu. Ja. In med skiten. Kämpa nu! Oh. Bra jobbat, Ola, det här. Bra jobbat, bra kämpat. Bra kämpat! Bra kämpat, Ove! Fan, that's the spirit. Ja, vi får inte med oss pasta här riktigt. Det är därför dörren klämmer här. Det är på grund av de här veteranerna som åker in i salgen. Satt den nu igen. Det är inte ens någon som jublar längre. Nej, det var tekning. Bra kämpat, Anders! Men nu är det sista målet vi vinner, grabbar. Yeah. När vi sätter den, då är det sista målet. Då går vi av. Bara öser in mål på oss idag. Bara med klubbar i början.
Bra! Nu går vi om, nu går vi om. Det var sista. Slut. Det var bara taktik för att få dem att köra lite hårdare och sen var trötta de sista 15. Jag gick på dem också. Ja. Ja, fan. Ja, det är dyngt. Ja, men vi vill putta ner dig på back nu så vi har någon chans att göra det. Så vi backar. Ja, det är massor av skott. Ska vi köra upp direkt då? Upp nu. Ja. Ingen bräll. Så, nu tar vi lite för det. Ja, jag åker in, demonstrativt. Du vill inte byta grabbar eller? Vill inte byta? Jo, det var sista gången jag bjöd dig hem på bärs dagen innan. Kan jag sitta hemma och ruttna istället faktiskt. Rena dramadopningen märks du. Vänster eller höger nu? Ska du ha höger? Spelar du vänster eller höger? Ja, vänster kan jag köra. Och vilken jävla tur jag hade. Alltså. Det är bra tryck.
Här. Ja, straff. Eller? Vilken jävla röta. Fy fan alltså. Ja, här på halsen. Det var inte långt ifrån käften. Jag hade inte varit kvar någonting alltså, den var fan hård. Det är galler som gäller alltså. Ja, helvete. Du har ju skägget. Ja, det hjälper inte mycket. Jag ska hitta hårt i skägget innan det är hårt. Han inte ens reagerar, Rick. Jag vände bort ansiktet, det gjorde jag i för sig. Och då träffar han halsen. Han har fan träffat rakt i. Bra, gula! Offside. Nej, det var ingen ismaskin. Ah, han vill se oss nu. Han vill se det här. Ja. Nu tar vi sista målet, vinner. Grym till, Prisa. Sista målet vi hinner. Nej. Försök inte. Jag sa ju det, sista målet vinner. Vad tyst det vart. Underbart. Ja, det gick bra. Jag hann vända bort ansiktet. Jag får en träffa här. Han har tagit den mitt på. Nej, då jag tappade det. Men det hade inte hjälpt. Det hade inte hjälpt. Nej, jag hade inte det. Men det skiter inte kanske, jag kör med galler nu. Värd matchpunkt. Ja, tack snälla! Den ska jag hänga upp hemma. Fy fan vad bra grabbar. Klipp bort resten av filmen så spar bara sista tid. Det är alltid, det gör alltid. Det är allt som betyder något. Ja, han precis vända bort snoken. Den träffar precis där var denna hade varit. Fick den på halsen istället. Ja, det är gallen. Du har den stuppsan liksom. Nej, det är stort. Hörde din andra klubba? Ja. Nej, jag vände bort, fick den på halsen så. Jag vann, Jeppe. Sista målet. Jag var ju beredd på att det skulle vara slut. Därför har jag lagt upp loppet.
Nej, du, jag gjorde matchavgörande målet faktiskt. Sista målet vann, vi låg väl under med 10-1 eller någonting. Jag har sparat till sista. Ja, eller hur? Jag la 100% sista minuten.